Vad är det ni håller på? Två bakom. En in båda bakom. Mid. Both, one was B, one was mid. You didn't fuck. Bror! Bro, de har ju B, gå B med din jävla lag! Nej, jag missade! Vem vann? Åh nej! Ja, bomben är där! Oh my god! Har den ingen bomb? Vem vann då, eller? Har du uppgraderat den? Ja, den är nice så, jag gillar den så. Jaha, ja, jag tänkte. Vart de händer?